då har vi broccolin och den har gått upp i frö. Den gör ju gärna det, den är ganska snabb ibland och det är inte helt fel heller att skaffa sig eget utsäde. Men det jag gör med de här fröbaljerna just nu, det är att njuter dem som de är färska. Det är verkligen så här, höstens snacks i trädgården. Underbart goda. Och så får några stå kvar här. De bildar frö till framtidens broccoliplantor. Man får passa sig så man inte föräter sig, för man vill ju ha lite frön kvar. Men de är otroligt goda, så jag menar, de är otroligt goda. Fantastiska.